go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby, yeah, we're golden. Hej och välkomna tillbaka till Boat McGrill. Ja, då är vi tillbaka på McGrill. Vi är i förruffen. Men innan jag berättar vad vi ska hitta på idag så vill jag tacka så otroligt, otroligt mycket för alla er som har prenumererat på kanalen så här långt. Det är långt över förväntan. Jag är tårögd bokstavligt talat över vilken uppslutning jag ser. Så, ni som fortfarande inte har prenumererat, tryck på knappen här nere. Och glöm inte att trycka på den här klockan också. För då får ni nämligen notifieringen om när kanalen har nya videor ute. Så, då går vi vidare. Idag ska jag fortsätta riva köket i förruffen. Det tanken med det är att vi ska kunna komma åt ordentligt till våren. På ett par ställen där det har läckt in vatten och göra ordning. Ta bort, byta trä och fräscha upp. Så jag tycker bara att vi kör igång så. Häng med! Så där. Först och främst ska jag ta bort alla de här gamla slangen och det som ligger här. En del av det här är bara att dra bort. En del sitter lite tokigt. Lite gamla kablar och grejer till. Värsta pumpar och grejer som sitter här. Jag föregick er lite grann. Jag var tvungen att titta lite grann vad som skulle släppas och så. Men här har vi en list. Den har nästan, den är väldigt sliten så den måste vi byta. Den är, har fått sot och fett och annat på sig, nästan brunnit. Här har vi fronten har sitter släppt under där. Här inne har vi ett antal skruvar så att fronten släpper. Där har vi ett antal skruvar så fronten släpper. Sen sitter det, verkar den sitta här inne och inne i hörnan här. Jag ska försöka få loss den här fronten, tror jag. Behöver loss. Det sitter skruvar på insidan. Och sen borde jag kunna komma åt skruvarna här inne. Thank you.
Sitter alltså och skruvar här som har totalt ärgat sönder. De här skruvarna går alltså, finns inte en chans att få loss de här skruvarna idag. Hur skallarna bara drar liksom. Så har vi i princip samma problem här uppe. Den här listen måste också loss. Jag menar, det är inte helt lätt att få loss de här listerna. Jag vet inte om de är limmade eller skruvade, men mest troligt. Här är också en trasig list som har tagit stryk genom åren. Sådana här lister kan man hitta på löpmeter. På egentligen vilken butik som helst. Så det löser vi. Det jag är mer rädd om är de här listerna. De är jag mer orolig över att förstöra. För de vet jag inte riktigt var jag kan hitta någonstans. Och de sitter också. Så där, då blir det allt för den här gången. Jag har fått bort större delen av köket, det som jag vill få bort. Och jag börjar såga loss den här väggen till toaletten. Den är ju som sagt plastad runt om på kanterna, så att man måste ju skära loss den. Återigen, glöm inte bort, gilla mina filmer om du tycker de är bra. Dela dem och framförallt prenumerera. Tryck på prenumerationsknappen här nere. Och glöm inte klockan. För då får ni också notifikationer när det kommer nya filmer. Så tack för idag. Och på snart återseende. Ha det gott.